Det är nog få som har missat ryktena om att Bianca Ingrosso och Philippe Cohen återigen har gjort slut. Relationen har länge varit stormig med ett flertal uppbrott. Har profilernas senaste närvaro på sociala medier har följarna tolkat som en bekräftelse på att det nu är slut mellan kändisparet igen. Varken Bianca Ingrosso eller Philippe Cohen har gått ut och bekräftat uppgifterna, men Philips följarskara på Instagram talar för sig själv. Hans följare är nämligen nu en tidigare flickvän kort. Bianca har alltså avföljt Philippe, samt alla hans restauranger, efter en sommar isär. Att Philippe inte heller var välkommen till Palma, där Bianca hyrde ett hus för sina nära och kära, kan vara spiken i kistan. Nu befinner sig Bianca Ingrosso i Göteborg där hon lever loppan på blöta festkvällar på festivalen Way Out West. Hon har bland annat festat med Alice Stenlöf och Emilio Araya, men även en gammal flört till Bianca, Paradise Hotel-deltagaren Oliver Strigge. I Biancas och Philips senaste paus ska hon ha haft lite vuxenmys med Oliver, så att säga, och det är nog inte många fans som har undgått att reality-profilen flitigt har synts i Biancas kommentarsfält sedan det började ryktas om ett nytt uppbrott. Men trots att Bianca Ingrosso syns festa med det gamla ligget Oliver Strigge så väcks nu frågetecken om Bianca har ihop det med en annan, Mystery Man. I ett inlägg på Instagram håller Bianca om en kille och har inledningsvis skrivit, han och jag. Nu har hon istället ändrat bildtexten till, my bitch is gay, men den första bildbeskrivningen undgick minsann inte följarna. Några av kommentarerna lyder, nya kärleken. Har jag missat något nu? Har du en ny kille? Din nya kille?